får inneslutas i din öppna famn, Herre. Tack att vi när vi vänder oss till dig i tro får lita på att då tar du också emot oss och har våra liv i dina händer. Herre, nu vill jag be för den här stunden. Herre, jag vill be att du ska med. Du vet de tankar som jag har förberett, det jag har jobbat med för den här söndagen. Men nu vill jag be att du ska vara med din heliga ande och leda så att jag säger det på rätt sätt, Herre. Jag ber också att du med din heliga ande ska uppenbara för oss var och en i våra tankar, i våra hjärtan, vilket ärende du har till oss personligen var och en idag, Herre. Så nu ber jag bara att du ska vara med, heliga ande, och jag lägger den här predikan i dina händer. I Jesu namn. Amen. Varsågoda och sitt ner. Ja, jag är ju inne i en predikoserie om Daniel. En av personerna i Gamla testamentet som har fått en egen bok uppkallad efter sig. Och vi har tittat på hur Daniel som ung man förs bort som krigsfånge till ett främmande land. Han rycks upp ifrån tryggheten, från allt det han känner. Och förs bort som fånge för att tjäna den kung som har fört bort honom under resten av sitt liv. Vi har sett på hur Daniel trots de här omständigheterna ändå är trogen Gud. Och hur Gud välsignar Daniel mitt i allt. Och Daniel han gör karriär och blir faktiskt en av de mäktigaste männen i kung Nebukadnessars styre. Som ledare bland annat över alla de visa i Babel. Och idag så har vi kommit fram till kapitel 4 och kapitel 5. Och nu kan du lägga på den där första bilden. Och nu hoppar vi fram en bit i historien. Mycket av Daniel föddes 620, det är innan den här tidslinjen startar. År 605 så besegras Israel första gången av Nebukadnessar, Daniel förs bort som fånge, det har vi talat om. 586, troligen är det där snarare 587. Jag lärde mig 586 när jag själv studerade, men när jag har jobbat med det ämnet och ser olika kommentarer så ser jag att troligtvis är det korrekta där 587, men det spelar kanske mindre roll. Men i varje fall då, 587 besegras Israel, Jerusalem ödeläggs, templet rivs och folket förs också bort i fångenskap. Sen år 562 så dör kung Nebukadnessar. Och det vi ska läsa om i kapitel 4 måste utspela sig någon gång då mellan där 586 och 562. Någonstans däremellan utspelar sig det här. Vi vet inte exakt när. Så, då hoppar vi in i texten och börjar med att läsa vers 1 och 2. Står det så här. Jag, Nebukadnessar, levde i lugn och ro i mitt hus och var lycklig i mitt palats. Då fick jag en dröm som skrämde mig. Jag oroades av drömbilder och på min bädd och syn, av syner jag såg. Pausa här lite grann. Det är lite intressant. Det här kapitlet börjar. Jag, Nebukadnessar. Och större delen av kapitel 4 är faktiskt skriven som ett brev från just kung Nebukadnessar till jordens olika folk. Han skriver här att han har haft en dröm. Återigen har kung Nebukadnessar drömt någonting. Så man förstår, det här är inte bara en vanlig dröm. Det här är någonting mer. Det finns något profetiskt i den här drömmen. Gud vill säga mig någonting. Eller gudarna som han ju trodde att de var flera. Vill säga mig någonting i den här drömmen. Kungen kallar till sig sina spåmän och drömtydare. Och olika visa män och berättar om sin dröm. Men ingen förstår vad det här betyder. Till sist så kallar kungen till sig Daniel. Och kungen berättar för Daniel hur han har drömt om ett stort och vackert träd där himlens fåglar hade sina nästen och markens djur kunde bo under grenarna. Men plötsligt hörs en röst från himlen. Hugg ner trädet! Och trädet huggs ner. Men stubben lämnas kvar fast bunden av kedjor. Och sen läser vi vidare från vers 15 och 16.
Det var drömmen som jag, kung Nebukadnessar, hade. Nu får du, Beltesassar, det var också ett annat namn på Daniel, tyda den. För ingen av alla de vise i mitt rike kan ge mig uttydningen. Men du kan det, för heliga gudars ande bor i dig. Då stod Daniel, som också kallades Beltesassar, en stund bestört, fylld av oroliga tankar. Men kungen tog till orda igen och sa: Beltesassar, låt inte drömmen och dess betydelse skrämma dig. Beltesassar sa: Min herre, och att drömmen hade gällt dina fiender och dess betydelse dina motståndare. Daniel verkar först ovillig att berätta drömmen. Han förstår vad det betyder, men verkar ovillig att berätta det. För drömmens budskap är inte något trevligt budskap. Men kungen lugnar Daniel och säger: berätta vad det än är, berätta. Och Daniels svar då till kungen säger någonting, tycker jag, om den relation som Daniel har med Nebukadnessar. Det är uppenbart att Daniel vill inte Nebukadnessar något ont. Man kan ju tänka sig att han var rädd för att komma med ett negativt budskap och den först försöker liksom linda in det lite grann med de här orden. Men jag tycker att orden andas mer än så. Det är inte bara en rädd tjänare som inte riktigt vill säga de dåliga nyheterna till kungen, utan någonstans så finns det någon form av värme och respekt i detta. Och jag tycker att det är ganska intressant att Daniel, som först har sett sitt land besegras, först en gång av Nebukadnessar i krig, och i samband med det blivit bortförd som krigsfånge, som sen har sett sitt land besegrat igen, visserligen då på distans, av Nebukadnessar, som till sist har fått varit med om att samma kung som Daniel tjänar har kommit tillbaka en gång till Israel och fullständigt slagit i spillror. Att Daniel ändå kan ha en sån relation till den här kungen. Jag tycker det är ganska intressant. Och jag tänker att vi kan lära oss lite grann ifrån Daniels exempel om hur man kan liksom navigera i relation till makthavare som kanske inte alltid gör det vi skulle önska eller vilja. Som kanske drivs av helt andra värderingar än vad vi själva gör. Vi står just nu inför ett val i Sverige och vi ska gå till valurnorna och rösta. Och där har vi möjligheten att påverka. Och inför det ska vi naturligtvis diskutera, övertyga andra om hur man ska rösta och allt sånt. Det tillhör en valrörelse. Men jag tänker att när man väl sen har lagt sin röst så kommer vi få en regering. Några kommer bli glada, det blir bättre än vad det har varit nu. Andra kommer bli ledsna och tycka att det blev inte alls som vi ville. Vem som blir vad kan vi inte säga nu. Men oavsett så tänker jag att vi kan lära oss av Daniel att ändå någonstans ha en respekt och en omsorg om de styrande. Även när de kanske tar beslut som vi inte alls håller med om. Jag är helt övertygad om att Daniel höll inte med kung Nebukadnessar i alla de dumheter som han hade för sig. Det kan han omöjligt ha gjort. Men ändå så har han respekt och omsorg för kungen. Det är lite utmanande, men jag tror att det är en viktig lärdom. Vi ska gå vidare och läsa från vers 17. Trädet som du såg, som var stort och väldigt och så högt att det nådde till himlen och syntes över hela jorden, med så vackert lövverk och så mycket frukt att det hade föda åt alla. Trädet som markens djur bodde under och på vars grenar himlens fåglar hade sina nästen. Det är du själv, o konung. Du har blivit stor och väldig. Din storhet har vuxit och når upp till himlen och ditt välde sträcker sig till jordens ände. Men kungen såg en helig väktare stiga ner från himlen och säga: hugg ner trädet och förstöra det. Men stubben ska lämnas kvar med rötterna i jorden, bunden av kedjor av järn och koppar bland markens gräs. Den ska fuktas av himlens dag och sin lott bland markens djur.
tills 7 tider har gått fram över honom. Detta betyder, o konung, och det är den högstes beslut som har drabbat min herre kungen. Du ska bli utstött från människorna och bo bland markens djur och äta gräs som en oxe och fuktas av himlens dagg. 7 tider ska gå fram över dig tills du har insett att den högste råder över människors riken och ger dem åt vem han vill. Men att det befalldes att trädets stubbe med rötter skulle lämnas kvar, det betyder att du ska få tillbaka ditt rike när du har insett att det är himlen som har makten. Därför, och konung, låt mitt råd behaga dig. Gör dig fri från dina synder genom att göra gott och från dina missgärningar genom att vara barmhärtig mot de fattiga. Och din framgång ska bestå. Daniel berättar att drömmen betyder att Guds dom kommer att drabba kungen. Och att han ska tvingas gå igenom en period där han ska få leva som utstött. Han kommer leva som ett djur under en begränsad period, till och med. Men att han sedan kommer att liksom återfå sitt förstånd och sitt liv igen och sin position som kung. Daniel säger också att Gud har ett syfte med att det här ska drabba kungen, nämligen att ödmjuka kungen. Att kungen ska inse att det är Gud som har den yttersta makten. Och sen kommer också Daniels uppmaning till kungen. Det verkar som att Daniel tänker att det finns en chans för kungen att slippa det här. Och det är om man redan nu lyssnar till varningen och omvänder sig. Och det tänker jag, det kan vi också lära oss en hel del utav, även det exemplet. Daniel är tydlig. Det här vägen som du går på kommer att leda fel. Gud har gett dig ett budskap. Se till att omvända dig nu innan domen drabbar dig. Vi läser vidare. Och nu kommer något ganska intressant. För helt plötsligt så pausas brevet. Det är inte längre Nebukadnessar som talar, utan nu är det Daniels boks författare som beskriver vad som har hänt. Så insprängt i det här brevet från Nebukadnessar finns det en avsnitt som inte Nebukadnessar själv har skrivit. Då står det så här från vers 25. Allt detta hände med kung Nebukadnessar. 12 månader senare gick kungen omkring på taket av det kungliga palatset i Babel. Han tog till orda och sa: här är det stora Babel som jag har byggt upp till ett kungavälde med sin starka makt till ära för mitt majestät. Vi ska snart läsa vidare, men nu hoppar vi fram ett år i tiden. Det går alltså ett år från att kungen får den här varningen till dess att Guds dom kommer. Och jag tänker att det säger dels någonting om att det fanns en chans här för Nebukadnessar att faktiskt omvända sig innan domen kom. Men det säger också någonting om Guds tidsperspektiv. Vi väntar oss ofta att när Gud har talat ska det hända på en gång. Jag har med om ett antal gånger i livet att jag upplever att Gud säger någonting. Lovar någonting. Och så tänker jag att det ska komma liksom imorgon eller de närmaste dagarna. Eller det går några veckor. Det går några månader, så börjar man tvivla på. Och sen ser man liksom 7 år senare eller någonting. Då kommer det. Vi har ett helt annat tidsperspektiv än vad Gud har. Den historiska kontexten här är lite intressant. Babylon hade för länge sedan varit en stor makt. Och Babels stad hade varit en mäktig, vacker stad. Men Babylon hade förlorat sin makt under några hundra år när det assyriska imperiet bredde ut sig och till och med blivit besegrat först av assyrierna. Och eftersom att det hade blivit besegrat och intaget så var det liksom öppet för andra folk att härja och plundra. Så Babel hade både som stormakt förfallit, men också staden Babel hade förfallit rejält. Tills Nebukadnessars pappa blir kung i Babel. Och han heter Nabopolassar och regerade 626 till 605 före Kristus. Han var en väldigt duktig krigare och gjorde Babylon till en stormakt igen och erövrade liksom de kringliggande länderna. Han besegrade assyrierna som var på väg ner och han liksom bredde ut Babylon till en stormakt igen. Och när Nebukadnessar ärver
kronan efter sin pappa, så fortsätter Nebukadnessar lite till och breder ut det lite till, gör några nya erövringar, bland annat Israel. Men framför allt så ägnar han sina första år att liksom befästa makten. Han slår ner ett antal uppror, han besegrar Egypten som är deras liksom stora fiende då, som tävlar om makten, besegrar dem. Men när han har gjort det, då vänder han sig till att bygga upp Babylon som rike. Han skapar en administration som ska liksom leda, styra riket, stifta lagar. Och han rustar upp Babel som stad. Och breder ut det som blir större, mäktigare, vackrare än vad det någonsin har varit. Överträffar till och med det historiska Babel. Han bygger de här hängande trädgårdarna som ni kanske hört talas om. Som såg som ett av antikens 7 underverk. Det är Nebukadnessar som har byggt i Babel. Någon kanske har talat om Babels blå portar. En annan sån här känd byggnad som Nebukadnessar skapar. Och nu verkar vi ha kommit fram till en punkt där liksom, han har gjort allt detta. Så det är förmodligen mot slutet av hans regeringstid. Och så står han på taket av sitt palats och så blickar han ut. Och så säger han liksom stolt de här orden: se vad jag har gjort! Och ta på sig äran över allt detta. Då händer det här. Nu ska vi läsa vidare från vers 28. Medan orden ännu var i kungens mun kom en röst från himlen. Till dig, kung Nebukadnessar, ska det sägas. Ditt rike har tagits ifrån dig. Du ska bli utstött från människorna och bo bland markens djur och äta gräs som en oxe. Så ska 7 tider gå fram över dig tills du har insett att den högste råder över människors riken och ger dem åt vem han vill. I samma ögonblick gick ordet i uppfyllelse på Nebukadnessar. Han blev utstött från människorna och måste äta gräs som en oxe. Himlens dagg fuktade hans kropp tills hans hår växte och blev som örnfjädrar och hans naglar blev som fågelklor. Men när tiden hade gått lyfte jag. Nu blir det helt plötsligt jag-form igen. Märker ni det? Nu är vi tillbaka i brevet. Där kommer det liksom skiftet. Men när tiden hade gått lyfte jag, Nebukadnessar, min blick till himlen och fick tillbaka mitt förstånd. Då lovade jag den högste. Jag prisade och ärade honom som lever i evighet. Hans välde är ett evigt välde. Hans rike varar från släkte till släkte. Alla som bor på jorden räknas för ingenting. Han gör vad han vill med himlens här och med dem som bor på jorden. Ingen kan stå emot hans hand eller säga till honom: vad är det du gör? Vid samma tid återfick jag mitt förstånd och jag fick tillbaka min härlighet och glans till ära för mitt rike. Mina rådsherrar och stormän sökte upp mig och jag blev på nytt insatt i mitt rike och fick ännu större makt. Nu prisar, upphöjer och ärar jag Nebukadnessar, himlens kung. För alla hans gärningar är sanning och hans vägar rätta. Och han kan ödmjuka dem som vandrar i högmod. En röst hörs från himlen. Som dömer Nebukadnessar för sitt högmod. Och i nästa ögonblick så blir han galen. Det är nog i princip det som händer här. Han blir tokgalen. Och under en period beter sig kungen som ett djur. Och det är lite intressant. Man har faktiskt funnit delar av en sån här kilskriftstavla. De skrev ju där borta i Babylon med sån här kilskrift. Man har funnit delar av en kilskriftstavla från Nebukadnessars tid som faktiskt ger belägg för att han var galen under en period. För det står där att hans son Evil-Merodach, eller hur nu ska uttalas, som också tog över efter att han hade dött så småningom Nebukadnessar. Han var tvungen att hoppa in i sin pappas ställe under en period för att kungen blev galen. Så det finns historiska belägg för att det här faktiskt har hänt. Den här perioden av galenskap beskrivs här som 7 tider. Och det kan man fundera över, vad betyder det? Det skulle kunna stå för att det är 7 dagar, 7 veckor, 7 månader, 7 år. Jag tänker 7 dagar kan det inte vara, och inte 7 veckor heller, för håret växer ut och han får klor liksom så. Personligen tänker jag också att 7 år kanske är längsta laget. Det hade nog gett större historiska intryck ändå om det hade varit 7 år. Så hade det funnits fler källor om det.
Kanske 7 månader är en fullt möjlig period som det här skulle kunna vara. Men det här just 7 tider skulle också kunna vara mer en symbolisk beskrivning för en lite längre men ändå begränsad period. Till sist, i varje fall, så händer det någonting inom Nebukadnessar. Någonting under den här perioden av galenskap när han lever som ett djur, så är det någonting som händer i hans inre. Hans undermedvetna. Gud jobbar med hans undermedvetna. Och till sist lyfter han sitt huvud mot himlen, prisar himlens Gud och återfår sitt förstånd. Han har nu insett att det är Gud som har makten. Och också rätten att göra vad han vill med sin skapelse. Ja, Nebukadnessar har varit duktig. Han har uträttat stora saker. Men ytterst är det Gud som styr. Och Gud gör vad han vill. Det är Gud som är Gud. Han har rätten att göra vad han vill. Inte ens det mäktiga Nebukadnessar förmår någonting. Gud har äganderätten med sin skapelse. Och Gud bestämmer vad som är rätt och fel, gott och ont. Och han har all makt i sin hand. Så vi ser att den här perioden av galenskap faktiskt leder till en förändring i Nebukadnessars liv. Det som var Guds syfte. Han omvände sig. Och förmodligen lever han sina sista år. Även om det inte finns några utombibliska källor som stöder det, så är det ju troligt att han faktiskt lever sina sista år i tro på Gud. Nu ska vi hoppa fram i tiden en bit igen. Vi tar den här tidsaxeln. För nu ska vi gå till kapitel 5. Och nu hoppar vi fram till mitten av oktober år 539. Vi vet väldigt ganska exakt vart vi är någonstans. Mitten på oktober 539 så händer till sist det att det babyloniska imperiet faller. Det är perserna som är den framväxande stormakten som besegrar Babylon. Och i mitten av oktober 539 intas Babel av perserna. Och det blir liksom slutet på det babyloniska riket. Och kapitel 5 utspelar sig precis här. Sista skälvande dagen av liksom det babyloniska rikets existens. Daniel är nu gammal. Han är troligen född innan den här tidsaxeln börjar, någonstans strax före 620. Då kan jag räkna ut själva att han är förmodligen över 80 år när vi kom fram till 539. Så Daniel har hunnit bli en gammal man nu. Och han är pensionerad, ska man kunna säga. Han är inte längre rådgivare åt kungen, den då regerande kungen. Och inte heller verkar han vara någon slags minister eller någon på det sättet. Utan han verkar nu finnas där i liksom det kungliga palatset någonstans, men pensionerad till någon slags lägenhet någonstans utkanten. Han finns där, man är inte längre aktiv. Nu ska vi ta och läsa då, kapitel 5, vers 1. Kung Belsassar ordnade en stor festmåltid för sina 1000 stormän och drack vin med dem. Ska vi pausa igen lite grann innan vi går vidare? Och ska jag börja med att fundera över vem var Belsassar. Ja, han har vi faktiskt en del fakta utanför Bibeln om. Han var son till en kung som hette Nabonidus. Efter att Nebukadnessar hade dött så tog Nebukadnessars son över makten. Men han fick bara regera ett par år innan det blev en kupp och en ny kung tog över, Nabonidus. Belsassar är son till Nabonidus och var under en period också medregent under Nabonidus. Det är så att kung Nabonidus under en period faktiskt gick i exil. Exil kanske är fel uttryck, men han valde att flytta till en oas, en arabisk oas, och bodde där i 10 år och lämnade då tillfället över styret till denna Belsassar. Det är en intressant detalj, kanske säger någonting om hans karaktär, att Belsassar fick aldrig statusen fullt ut som kung under Nabonidus. Det kunde man göra på den tiden. Man kunde ha medregent som fick sättas in också som kung, men under den som härskade. Men det fick aldrig Belsassar. Han fick uppdraget att styra, att ta ansvaret och sköta om det, men han fick inte liksom mandatet fullt ut. Det är lite intressant. Kanske säger någonting om att hans far inte riktigt litade på honom. Jag vet inte. I varje fall så har det diskuterats varför Bibeln kallar Belsassar för kung.
eftersom han aldrig helt insatte som medregent. Men det finns en detalj, vi kommer läsa den senare i texten. När Belsassar ska belöna Daniel och säga att han ska få bli tredje mannen i riket. Det betyder ju att Belsassar var ju inte kung fullt ut. Han kunde inte göra Daniel till andra mannen, för det var han själv. Han kunde bara göra Daniel till tredje mannen. Och det bekräftar ändå att författaren Daniels bok hade koll på läget. Och jag tänker att ur ett judiskt perspektiv är det inte helt orimligt att kalla den som faktiskt styr i kungens ställe som kung. När personen är insatt för att styra, när kungen, när han är kronprins och så vidare, att då också man ur ett judiskt perspektiv faktiskt kallar honom för kung är inte alls orimligt. Så, vi är alltså ett läge där perserna står utanför Babels portar. Då väljer Belsassar att festa. Det här kan man ju verkligen fundera över. Antingen är han extremt oansvarig och helt enkelt bryr sig inte. Det är ju faktiskt en fullt möjlig tolkning av det här. Jag har lite svårt kanske att tänka mig att en person som ändå har styrt ett rike i 10 år skulle bete sig så oansvarigt. Men så kan det ju faktiskt vara. Ett alternativ det är att han tänker att perserna kan inte inta Babel. Babel ser så mäktigt med sina murar och alltså, här inne är vi trygga och säkra. Vi kan festa på. Eller också är det faktiskt så att han tänker att det är kört. Vi kommer förlora det här kriget. Det är lika bra att festa på tills det tar slut. En sista gång innan liksom sista måltiden typ. I vilket fall som helst kan vi konstatera att det är inte det här han borde ha sysslat med. Han borde ha organiserat stadens försvar. Så beteendet här är uppseendeväckande. Nu ska vi läsa vidare från vers 2. Eller vi ska läsa vers 2. När Belsassar var påverkad av vinet befallde han att man skulle bära in det kärl av guld och silver som hans far Nebukadnessar hade tagit ur templet i Jerusalem. Kungen och hans stormän, hans hustru och bihustru, skulle dricka ur den. Här gör Belsassar någonting oerhört anmärkningsvärt och jag vill säga extremt respektlöst. Om man jämför med hans föregångare, Nebukadnessar då till exempel, stal ju de här kärlen ur templet i Jerusalem. De var helgade åt Gud och Nebukadnessar i lite olika omgångar stal dem ur templet och förde dem till Babylon. Och det står att Nebukadnessar placerar de här i sin Guds tempel, vilket ju vi då kan tolka som en kränkning. Men jag tror inte det. Jag tror att det var ett uttryck för Nebukadnessars respekt. De här kärlen är helgade åt en Gud. De kan inte använda hur som helst. Inte ens han, Nebukadnessar, som trodde sig vara allsmäktig, vågade ta risken att använda dem hur som helst. Nej, de är helgade åt en Gud. Självklart, vi placerar dem i templet. Men Belsassar, han bryr sig inte. Hämta kärlen. Vi ska använda dem och dricka ur dem och supa oss fulla. En oerhörd vanhelgande ska jag väl säga. Och en kränkning av också det judiska folket, förstås. Det som händer sen, det är att plötsligt dyker upp en hand bara mitt i luften som svävar. Jag försöker se det här framför mig. Det är ju jättesvårt att föreställa sig hur det här såg ut. En hand dyker upp i luften och skriver på väggen. Ord som ingen förstod. Och ingen kunde läsa. Belsassar blir livrädd förstås. Han kallar till sig sina spåmän och visa män och så vidare. Ingen kan läsa texten. Till sist kommer kungens mamma att tänka på, ja men Daniel. Han som var rådgivare och åt Nebukadnessar en gång i tiden. Han finns ju någonstans här. Han har gått i pension. Han sitter någonstans i sin lägenhet där borta. Vi hämtar hit honom och ser om han kan läsa. Och Daniel kommer och utlovas gåvor av Belsassar om Daniel kan läsa och uttyda vad det betyder. Och då hoppar vi in i texten igen från vers 17. Då sa Daniel till kungen, du kan behålla dina gåvor och ge dina belöningar åt någon annan. Jag ska ändå läsa skriften för kungen och ge uttydningen.
Åt din far Nebukadnessar och konung gav den högste guden rike och storhet, ära och härlighet. Inför den storhet som Gud gav honom darrade människor av alla folk, stammar och språk i skräck för honom. Vem han ville dödade han, och vem han ville lät han leva. Vem han ville upphöjde han, och vem han ville ödmjukade han. Men hans hjärta förhävde sig, och hans ande blev stolt och övermodig. Då störtades han från sin kungatron och blev fråntagen sin ära. Han blev utstött från människor, och hans hjärta blev som ett djurs. Han måste bo bland vildåsnor och äta gräs som en oxe, och hans kropp fuktades av himlens dag ända tills han insåg att Gud den högste råder över människors riken och upphöjer vem man vill till att härska över dem. Men du Belsassar, hans son, parentes, Belsassar var ju inte son till Nebukadnessar, inte ens barnbarn, utan här står son för att det är liksom hans arvtagare i någon mening, efterträdare. Jag ska se var vi var någonstans. Just det, hans son har ändå inte ödmjukat ditt hjärta trots att du visste allt detta. Du upphöjde dig mot himlens herre och lät bära fram kärlen från hans hus inför dig. Du och dina stormän, dina hustrur och bihustrur, drack vin ur dem och samtidigt prisade dina gudar av silver och guld, koppar, järn, trä och sten. Gudar som varken ser eller hör eller vet något. Men den Gud som har din ande och alla dina vägar i sin hand, honom har du inte ärat. Därför har han nu sänt denna hand och skrivit detta. Så lyder skriften som är tecknad här. Mene, mene, tekel, ufarsin. Och här är vad orden betyder. Mene, Gud har räknat ett rikes dagar och gjort slut på det. Tekel, du är vägd på en våg och funnen för lätt. Peres, ditt rike är delat och gett åt meder och perser. Då befallde Belsassar att man skulle klä Daniel i purpur och hänga guldkedja om hans hals och utropa honom till den tredje i riket. Samma natt dödades Belsassar, kaldéernas kung. Daniel vill inte ha några gåvor av Belsassar. Och det är anmärkningsvärt att se skillnaden på hur Daniel talar till Belsassar och till Nebukadnessar. Daniel vill inte överhuvudtaget associeras eller förknippas med en så korrupt och omoralisk kung. Kanske det är så att Daniel också vet vilket öde som väntar och tänker att det är bäst att hålla sig borta från den här regeringen, för det kommer gå illa för dem. Men i vilket fall som helst så vill Daniel inte ha någonting. Han vill inte ens ta emot gåvor av Belsassar. Han vill inte ha med honom att göra. Och Daniel påminner Belsassar om hur mäktig Nebukadnessar en gång hade varit. Men hur han trots detta ändå dömdes av Gud för sitt högmod. Och så konstaterar han, du Belsassar, du borde ju ha lärt dig någonting av det här. Om hur mäktig Gud är, att man leker inte med honom. Nu kommer Guds dom att drabba dig, Belsassar. Och samma natt dödas han. Och det är troligen den natten när Babel intas. Och det är lite intressant att se hur det går till. Därför att, det har vi också historiska källor på. Babel faller inte genom att de stormar murarna eller liksom lyckas knäcka portarna. Utan det som händer är att personer inne i Babel öppnar portarna och släpper in perserna. Antingen är det så, och det vet vi inte, men antingen är det så att perserna hade liksom spioner, agenter inne i Babel som ordnade det här. Det är också fullt möjligt att folket i Babel antingen var så trötta på sitt styre att de själva släppte in för att slippa de som regerade i Babel. Belsassar och hans farsa och patrasket runt om. Vi är bättre att perserna får ta över. Så kan de faktiskt ha tänkt. Eller också var de bara så rädda för vad som händer om perserna väl stormar. Så det är bättre att överlämna staden fredligt i deras händer så slipper vi kriget. Vi vet inte, men det här är möjliga scenarior. I vilket fall som helst så intas Babel av perserna.
Och det är lite intressant att se att rent historiskt utanför Bibeln så finns det inga fler, det finns inget mer om Belsassar. Det sägs aldrig hur han dör utanför så att säga Bibeln, varken när han dör eller hur han dör. Men berättelsen om Belsassar liksom i den profana historien, den bara slutar där. Vilket jag tycker ändå bekräftar Bibelns bild att han dog den där natten. Antingen var det perserna när de intog palatset som hade ihjäl honom. Men det kan också vara de som släppte in perserna som faktiskt också hade ihjäl honom. Det vet vi inte. Men samma natt är det slut med honom. Så. Jag tänkte säga nu några ord här mot slutet av predikan om lite grann. Vad kan vi lära oss av de här två kapitlerna tillsammans? Och jag tänkte först titta lite grann på någonting som är genomgående i de här bägge kapitlerna. Och det är dels att vi har två högmodiga kungar som bägge drabbas av dom. En annan sak som är gemensam är att i båda fallen varnas de av Gud. Och Daniel blir ju den som hjälper kungarna att förstå Guds budskap. För de förstår det inte själva. Men Daniel får träda fram och hjälpa dem att förstå. Jag tänker utav det här så kan vi lära oss några saker. Dels att det är Gud som har den yttersta makten. Och när vi ser på vår värld idag så är det ganska lätt att känna oro och rent av uppgivenhet. Var ska det här ta vägen någonstans? Man kan tänka, vem rår på vår tids mäktiga ledare? Det ser ut som att de kan ta sig för vad som helst. Det enda de behöver göra är lite grann parera varandra. Men annars så kan de nästan göra vad som helst. Och köra på med alla möjliga, i alla möjliga vägar. Samtidigt som vi har kanske vårt tids största problem, klimat- och miljökriserna, som man kan ducka för. De kör liksom på som de vill. Men det är så gott att veta att det är faktiskt Gud som kommer att ha sista ordet. Han har makten. Det är varken Biden, Putin eller Xi Jinping eller någon annan av dessa mäktiga ledare. De kan verka mäktiga här och nu. Och det är de på ett sätt jämfört med oss. Men jämfört med Gud är de ingenting. Det är bara Gud, Guds ord och Guds rike som kommer att bestå. Varken USA, EU, Ryssland, Kina, Indien eller någon annan kommer att finnas kvar för evigt. Men Guds rike kommer finnas kvar för evigt. Och det riket tillhör vi när vi sätter vår tro till Jesus Kristus som vår frälsare. Amen, säger vi till det. Och det är faktiskt så att en dag kommer dessa mäktiga män får stå till svars inför Gud för hur de, vad de gör med den makt som han förtrott dem idag. Det kanske är i den här tiden eller efter att de har dött. Men de ska en dag få stå till svars. Och det kan också kännas tryggt att veta. En annan sak vi också kan lära oss av de här exemplen, det är att det finns en fara i att ställa sig själv över Gud. Alltså, en slags andligt högmod visar ju bägge de här kungarna. Visserligen tror jag att Nebukadnessar aldrig hade någon avsikt att kränka Gud i sitt agerande. Hans problem var snarare liksom en uppblåst självbild. Att han såg allt han hade lyckats med och insåg inte att detta i någon mening också var en del av Guds större plan. Utan han tog på sig äran för liksom allt. Det var ju hans problem. Belsassar däremot, han hade ju ingen respekt för Gud alls. Men bägge två i någon mening höjer sig över Gud. Och detta vill jag påstå är ett av mänsklighetens absolut största problem. Har varit sedan tidernas begynnelse. Själva grundsynden handlar ju om att Adam och Eva tar sig rätten. Att säga att ja, Gud har sagt att den där frukten ska vi inte äta. Men vi tycker att den ser god ut och man får ju kunskap av den. Det måste ju vara. Och så tar man sig rätten att sätta sig över Gud. Det är själva grundsynden som människan har brottats med från den dagen ända fram till idag. Vi vill på något sätt inte underordna oss Gud och hans ordning för hur vi ska leva. Det finns en drift i oss som vill sätta sig emot det.
Framförallt när våra egna intressen och begär hamnar i konflikt med Guds ordning och Guds ord. Så försöker vi oftast hitta genvägar eller omvägar för att komma runt det som är Guds ord. Och jag skulle vilja påstå att det finns en ton av nästan uppror mot Gud som genomsyrar det sekulariserade svenska samhället. Inte så att man förkastar allt. Man vill gärna ha Gud där. Det finns många som gärna vill liksom ha någon slags gudstro någonstans. Det är gott att tro att det finns en högre makt. Det finns vissa delar i Guds ord som man tycker att ja, men Jesus, han verkar ju vara en fin person i många avseenden. Han helade sjuka och det var ju fint. Och delar av 10 Guds bud, det köper vi. Men inte allt. Det där och det där och det där. Det nej. Idag har vi kommit så långt, idag vet vi bättre. Det känner igen resonemanget. Och jag vill säga att det är en väg som alltid förr eller senare leder till katastrof. Och jag tänker att vi behöver lära oss av Daniels exempel att å ena sidan finnas i ett sekulariserat samhälle, alltså i en värld som inte liksom fruktar Gud. Och på något sätt interagera med den, kunna finnas där, ha respekt för makthavare och så vidare. Men samtidigt vara mån om att själva inte dras med i det som är liksom världens ande och de sekulariserade värderingarna. Utan att själva hela tiden vaka över att vi lever under Guds ords auktoritet. Vi kompromissar inte för vår egen del. Oavsett vad världen omkring tycker om det. Det finns också en ganska stor skillnad mellan det som hände Nebukadnessar och det som hände Belsassar. Och det är ju att domen som drabbar Nebukadnessar var tillfällig. Medan det som hände Belsassar, det är ju slutgiltigt. Han dör. Han får inte ens knappt en chans att ändra sig. Det går väldigt fort. Och man kan fundera över varför. Ja, kanske är det så enkelt att de befinner sig bara i olika historiska skeenden. Och har olika roll att spela i Guds plan. Och därför så blir det olika. Så enkelt kan det ju vara. Men jag tycker mig, och nu kanske jag spekulerar. Men jag tycker mig ana en skillnad ändå någonstans mellan de här två männen. I någonting i deras inställning. Och misstag mig inte, Nebukadnessar var också en grym despot. Han avrättade folk som han inte tyckte om. Och han, ta ett exempel, hur han behandlar den israeliska kungen Sidkia. Sidkia, han gör uppror mot Nebukadnessar vid ett tillfälle. Det är då också Jerusalem till sist faller, 587. När Jerusalem har fallit så tillfångatas Sidkia och den kungliga familjen. Och förs inför Nebukadnessar. Det Nebukadnessar gör då, det är att han tvingar Sidkia på se på när Sidkias barn det står faktiskt slaktas i Bibeln. Det står inte avrättas, det står slaktas. Och efter det så sticker han ut ögonen på Sidkia. För det sista Sidkia ser i liv på något sätt är hur hans barn slaktas och sen förlorar han synen och sen lever han flera årtionden till efter det. Alltså Nebukadnessar är ingen trevlig typ. Han kan begå fruktansvärda, nästan sadistiska gärningar. Så det är ju inte så att vi har en god kung mot en ond kung. Vi har två ganska hemska typer som står bredvid varandra. Ändå tycker jag mig se att ana en skillnad. Och det är att någonstans så verkar Nebukadnessar ändå, mitt i allt, ha en respekt för det gudomliga. Man anar det genom hela, alltså, alla de här 4 kapitlerna i Daniels bok. Att det finns någonstans, också från andra texter, en respekt för det gudomliga. Inte bara för sina egna gudar utan också för andra folks gudar. Och Israels gud också. Någonting som gör att det finns ett litet frö som Gud kan använda sig av.
Och som gör att när Sitkia till sist drabbas, eller vad säger inte Sitkia, Nebukadnessar till sist drabbas av den här galenskapen och domen, tvingas leva som ett djur, så händer någonting i hans hjärta. Och det finns någonting där inne som Gud kan använda sig av. Om det är hans hjärta, i hans tankar, i hans, på något sätt. Men i hans sinne finns det någonting som gör att det finns en förutsättning att ändå någonting kan vakna upp som gör att han till sist blickar upp mot himlen och vänder sig till Gud. Och omvänder sig. Och jag tycker mig ana att jag tror inte att det där finns hos Belsassar. Det var liksom, han var förhärdad. Det var kört. Nu, jag vet att det är en spekulation. Men det är någonting jag tycker mig ana i texten som skulle kunna vara en förklaring till varför de här två kungarna behandlas olika. En sista sak ifrån berättelsen om Nebukadnessar innan vi tar avslutningen. När vi ser på berättelsen om Nebukadnessar och hur han tvingas genomgå en galenskap för att förändras och till sist omvända sig, så tänker jag att av det här kan vi lära oss att Gud ofta använder sig av svåra perioder i våra liv för att dra oss närmare honom. För att jobba med vår tro eller vår personliga mognad eller vår personlighet. Eller för att få oss att vakna upp över saker i våra liv som behöver justeras. Så var det ju verkligen med Nebukadnessar. Han behövde ju få ganska mycket i sitt liv justerat. Och det kan vara så att vi drabbas av lidande för att Gud, jag tror inte att han sänder det kanske nödvändigtvis, men att han tillåter det att ske för att han vill att vi ska få upp ögonen över saker som är fel i våra liv och som behöver ändras. Det kan också vara så att vi drabbas för att Gud vill att vi ska lära oss någonting om oss själva eller om honom. Samtidigt är det viktigt att säga att det är ju inte alltid så. Oftast när vi drabbas av svåra perioder och lidande så är det helt enkelt bara för att vi lever i en värld som inte är perfekt. Som är fallen. Och det gör att vi drabbas. Och det är fullständigt orättvist. Varför ska den drabbas och inte den? Finns det liksom ingen förklaring eller rättvisa eller någonting i det? Det bara händer. Men det vi kan se är att även då är Gud en expert på att ta det där jobbiga som händer oss och använda sig av det för att forma oss, för att dra oss närmare honom. Bara vi är öppna för det. Och redo att i det här svåra luta oss mot honom, söka oss till honom. Så vill han gå med oss och hjälpa oss och kan använda sig av detta för att ge en god förändring i våra liv. Kanske du finns här idag som liksom Nebukadnessar och Belsassar lever i någon form av andligt högmod. Eller på något vis i uppror mot Gud. Du vill inte ställa dig under Guds ordning. I så fall tror jag att den här predikan har tilltal till dig. Att det är dags för förändring. Det är dags för omvändelse. Det är dags att kliva in under Guds auktoritet och under hans ordning för hur vi ska leva. Och kanske du finns här idag som just nu går igenom en svår tid av något slag. På något sätt kan du identifiera dig med det här som drabbade Nebukadnessar. Kanske inte för att du hade gjort någonting och började omvända sig, men du kan liksom identifiera dig i att du just nu har hamnat i en svår tid. I så fall så tror jag att Gud, han vill komma nära dig i det du just nu går igenom. Han vill hjälpa dig. Kanske kommer det sluta med ett under som Nebukadnessar. Han fick komma tillbaka. Och det vet ju många exempel på. Människor som blivit helade från sjukdomar eller fått se ekonomiska under ske eller se relationer som lagas. Vi har många sådana exempel på hur Gud gjort under. Och det kan ske också i din situation. Men även om det undret inte skulle ske, så är jag helt övertygad om att Gud vill vara med dig genom det som är och dra dig närmare honom. Och hos honom finner du tröst. Hos honom kan du finna frid, vila, få styrka
att stå i det du står. Amen. Herre Jesus, jag tackar dig för att du har lovat vara med oss alla dagar. Herre, jag tackar dig för att du är med oss som är här i det här rummet just nu. Du är här med din ande för att röra vid oss. Jag tackar dig för de här berättelserna vi har fått studera ifrån Daniels bok, hur du agerar i människors liv. Jag tackar dig för att när vi ser ut i världen och ser på mycket som kan vara jobbigt, så vill jag tacka dig Gud för att det är du som ytterst har makten. Att vi får blicka upp mot dig och se att du är den som har makten och som till sist kommer att fullborda den här världshistorien, Herre. Och vi får lita på dig, Herre. Men tack att du också ser oss här och nu. Och du ser den som har kommit hit och just nu går igenom en svår period på något sätt. Jag vill be att du ska komma till den personen med din styrka, din kraft, din uppmuntran, din tröst, din nåd, din hjälp just nu, Herre. Du ser också den som, liksom Nebukadnessar, skulle behöva omvända sig på något sätt. Få en förändring. Herre, jag ber att du ska bekräfta in i den människans hjärta just nu genom din ande att det här budskapet och de här två kungarna, det var till den personen och att det är dags nu för en förändring. Vi kan inte förändra oss själva, men jag tackar för att du hjälper oss. Jag tackar att du har nåd. Du dömer oss inte när vi vänder oss till dig. Då står du där med stor kärlek och nåd och förlåter oss våra synder och upprättar och ger oss den kraft vi behöver för förändring. Tack Herre att du är med oss alla dagar i allt. I Jesu namn. Amen.